God morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag hoppas att ni mår toppenbra. Jag blir förkyld. Jävla olägligt just nu. Lägenheten måste vara klar imorgon. För att då ska jag fotografera den. Bara för jävligt. Men vi har kommit sjukt jäkla långt. Vi ska få se allting sen när det blir lite ljusare och när hemmet har vaknat till. Klockan är 7:15 nu. Åh, herregud alltså. Det känns som att jag har hållit på fram till midnatt. Så många kvällar nu. Jag känner mig helt utmattad av det här. Men det kommer bli bra sen. Det är bara att nu har det varit sjukt mycket. För mycket faktiskt. Jag har fått jättefin hjälp ifrån tonåringarna. Borka har varit här och hjälpt mig. Samma har varit här och hjälpt mig. Jag är så evigt tacksam. Jag hade fasken inte fixat det här utan alla dem alltså. Vad gör du där i? Vänta, om du kastar mig i böckerna så går de sönder, älskling. Ville! Kom och kolla. Perfekta platsen. Tack för att du rör. Du är stark. Du är stark. Okej, vi sätter igång nu. Klockan är... Där med Lonja. Klockan är 9:15 just nu. Jag ska åka med till soptippen. Med lite grejer som ska slängas. Och idag ska allting tömmas. Så att de kan fotografera imorgon. Vilket är... Allt det här. Bland annat. Det är allt det där. Det ska tömmas. Allt det här ska tömmas. Det här ska snyggas till. Det här ska fixas i ordning. Det här ska fixas i ordning. Hon ska suddas bort. Sen ska vi fixa det här också, men han ligger fortfarande och sover så vi tar det sen. Badrummet ska skuras idag. Här rensade jag igår. Och det här matförrådet får vara så här så länge. Så ja. Vi ska gå ut sen. Inte nu. De håller på att rensa där så länge. Och jag tänker att jag tar... Du har ju kläder på, älskling. Jättefina kläder har du. Jag funderar på om jag ska börja med köket. Vad är det? Thank you.
lite skillnad. Tomt. Där har vi kvar det saker som är inför fix här. Samma sak där, plus lite nötfärs. Så vi kommer tillbaka hit alldeles strax. Hör ni ekot eller? Jag med. Är det gott? Namn. Jag har det här kvar. Det är brunt godis. Och ni låter. Ja, han bara... Jag... Ångrar du dig med skärpet eller? Vad sa du? Ångrar du dig med skärpet? Jag vill sälja det. Jag ska hämta fram bilen och så ska jag åka till soptippen och snabbas med lite trämöbler som ska slängas. Jag tänker att vi gör det lite fort. Sen hem och fixa lite lunch. Ja, barnen håller fortfarande på där hemma, vilket är ganska skönt. De har full koll. Men iväg och fixa lite små saker nu. Det gick absolut över förväntan. Jättesmidigt verkligen. Och så himla hjälpsam personal här. Nu drar vi hem och fixar lite korv med bröd till lunch åt barnen innan vi fortsätter. Och Mellon ska lägga sig och vila en liten stund också. Eller Mellons också här inne. Mamma! Hej! Oj, jag ser! Wow! Mat. Ska du bygga en koja? Ja, jag vet inte om det går nu. Snacka om framsteg. Vad fint det blir här hemma. Perfekt. Okej, jag ska ta och steka lite korv. Mamma ska steka korv, älskling. Ska jag kolla? Ska korv med bröd? Så glad över korv med bröd. Så. Den här sprayen älskar jag använda. Det är så här stekspray. Hur mycket? Här är min handväska. Är du Villes handväska du? Ja, jag äter mammas väska. Fattar du inte gillar dig? Nu sitter här. Alla tidningar som vi får framöver, Ville, måste vi spara så att vi kan plocka ner på kino det sen. Ja! Tunnel! Han kan inte gå emot den här balls. Det är gott. Ja. Det är korv från min kött. Det sitter ett barn där borta på en sten och gör så här helt sinnessjukt stora bubblor. Jag ska ta med mig tekniken och William bara. Jag ska ta med mig den tekniken till Mellon sen. Så han också kan göra så här jätte... Alltså det är så här stora bubblor. Melli! Mellon! Kom, ska du få korv med bröd? Ja. Bra! Vad duktig du är! Vad gammal! Ja. Oj, är det mammas kaffe?
Ja, den blinkar grön. Blinkar den? Ja, det där är, ja, det är mjölkskummet. Men det luktar. Va? Det luktar. Det är kaffekapslar. Ja, blå. Ja. Bajs. Bajs. Det är dojan. Ja, man får bajsa i toan, ja. Och kissa i bajsen. Ja, man kissar och bajsar på toa. Det har du rätt i. Och mamma kissar. Mamma brukar också kissa. Och jag bajsar i kissa. Nu kan jag trycka på nästa då. Bra! Tack! Den också. Och mitten. Mitten. Ja, det blinkar en gång till. En trött liten kille. Vi har tagit en paus nu, men vi kan inte upp nu så för att han får inte helt sova längre nu, för då blir ingen sömn ikväll. Men en liten paus har vi tagit. Och nu är det full kareta igen och gör det sista. Men ja, kolla vad fint det var gjort här. Superfint. Hej tatten. Nu håller Vilja på här. Åh, jäklar vilken dammig strumpa. Kan vi bara kasta. Badrummet är kvar att ta. Men alltså, ja, det är väldigt tomt här hemma. Här också.
okej. Vänta lite, passa lite grann då. Någonting som mäklaren sa till mig att jag... Någonting som mäklaren sa till mig var typ så här: det är jättebra om du har basilika eller citron eller lime hemma, ni vet. Det ser man på alla såhär mäklarbilder. Vänta, mamma ska blåsa. Jag köpte basilika för fotografiets skull. Jag hade ingen kruka som passade, så då jag tog en kopp. Eller jag köpte en kopp på Jysk. Som jag tänkte att den här koppen kan jag ha som min kaffekopp i nya huset sen. Som en sån här minne av försäljningen av min lägenhet. Vi ska fixa ordning här sen. Men först och främst så ska vi äta. Vi behöver få just lite middag, men om vi är hungrig. Alla är lite hungriga. Hör ni hur det ekar här inne? Vi väntar på pastan som ska bli färdig. Macka! Nej, jag vet inte hur det smakar, men den är inte färdig ännu. Sakerna här, kolla här, vad tomt det är nu. Mm. Jag tänker att om det var sådär så får mäklaren bestämma vad hon vill ha fram utav det där i hörnan. Mamma. Ja, vad är det? Det är pastan. Äter du pasta, Melon? Gott. Det här på bordet ska jag plocka bort så att vi kan äta här. Och ja, jag vet inte. Köket är i princip klart. Det vi ska göra nu, det är att skura golven bara. Oj, förlåt, ni ser ingenting. Det vi har kvar nu, det är att skura golven. Ja, vi har lite grann kvar. Vi ska skura badrummet också. Men det är ju en maskin som håller på att tvättas där nu. Så när den är klar, då kan jag gå och skura det badrummet. I övrigt så ska det väl mest bara stylas till och sådär. Men ja, först mat och det är bara spagetti och köttfärssås. Till middag då. Jag hoppas det inte blir värre än så här att jag bara haft en lite sämre dag i måndag och så blir det bättre. Eller så här att det har varit på grund av överansträngning, för mycket stress och sådär. Men att imorgon så är allting borta igen. Det är min största förhoppning just nu. Är du en bebis? Oj, men din galen panna. Vad gör du? Går du fånga mossan? Jag har skurat badrummet. Totti. Så här ser det ut just nu. Ja. Det är Mellons badleksaker. Det får helt enkelt ta torka här innan jag lägger in inredningen igen. Anledningen till, kommer att jag alltid säger att jag tvättar alltid badrummet när jag, medan jag duschar. För att jag blir alltid blöt. Det är, jag antar att alla blir det, men jag brukar ju därför alltid ta badrummet när jag ändå står naken och duschar. Vilket det såklart inte blev nu då, men vad fint gör det igen. Kolla om de får skura alla väggarna här hemma. Mm, så duktig. Kolla vad fint Ville har gjort här. Otroligt fint Ville. Var försiktig Melli. Jag ska hänga upp lite tvätt. Och alltså, Mellon ska väl gå och lägga sig om lite sen. Han ska till förskolan imorgon. Så jag behöver fixa ordning det här lite snabbt. Plocka undan leksakerna. Bort med högen där.
Tanken är, alltså barnen har ju fått nya överkast. Överlakan, överkast. Heter det överkast? Nej, i alla fall filtar som jag köpte till min säng istället. Från Jysk som jag ska ha istället, för att vi använder inte överkast i H&M. Så det känns onödigt att köpa det för flera hundra kronor, så kommer vi inte använda det sen. Bara för visning. Men jag köpte i alla fall filtar. Jag ska bädda mig imorgon här inne. Nu ska jag ta upp alla leksaker i lådorna bara och bort de här grejerna här. Så ska det här golvet skuras och sen är det här rummet klart. Okej, hörni, det är dags att lägga mellon. Ni får se imorgon slutresultatet innan fotografen kommer hit. Så vi ses imorgon. Här har Borka tagit och fixat alla trösklar också. Jag vet inte om jag nämnde det, men trösklarna är i alla fall ditt satta. Otroligt tacksam för all hjälp, verkligen. Till alla ni er som har hjälpt mig den här veckan, tusen tack. Kolla Vigga, vad fint det var med basilikan i glaset. William. Va? Kom här då. Vad går ni? Ja. Mm. Vi ses imorgon igen. Hej då, Wahlgren. Gud, vad gör ni? Varför gör ni sådär? Vi ska fixa lite. Varför gör ni sådär? You're too insane. Oh shit. Vi kan inte slappna av. Jag är groda. Ska jag sitta där? Don't choke her. Nej. Okay. Nej. Det är så. Jag måste lägga. Det var det här förrådet då. Det här förrådet ska inte vara med på foto. Det har redan berättat, så det kan jag ju låta vara så här. Men jag tänker att ni ska få se resten av lägenheten just nu. Här ska jag ju ta och bädda till. Så här då. Vi kan börja här inne. Sängen är fixad. De där ska bäras bort. Samma sak, sladdarna där ska också bort. Men, och det där sista där. Jag hinner bara inte göra det just nu. Så här ser i alla fall det här rummet ut. Vardagsrummet ser ut så här. Fan, nu dör batterin. Jag ska bara byta. Okej, nu har jag bytt batteri. Så här ser vardagsrummet ut. De här poddarna ska bort härifrån. Så, den där tvättställningen får vi flytta allt eftersom vi fotograferar. Samma sak med den tvättställningen. Så den där och den här kommer få flyttas runt på. Pottan ska jag bära bort på en gång. Jag vet inte om hon har några mattor framme, fotografen. Jag har för mig att mäklaren sa att inga mattor alls. Det är därför det är matttomt här. Annars hänger mattan där ute just nu. Och klösmöbeln kommer de också säga åt oss att vi flyttar runt. Och den kommer bäras bort innan visning. Så här ser i alla fall vardagsrummet ut. Om vi går hit ut så har vi ju balkongen. Här vet jag inte vad hon vill att jag gör. Förmodligen ska det där bort. Men jag orkar inte ens tänka på det just nu. Utan det får helt enkelt fotografen och mäklaren säga. Ljuset. Kolla vilken fin dekoration och så. Den där hänger på tork just nu. Därför är den där. Här har ni hallen. Också helt utan mattor. Soporna ska Ville bära med sig när han går till skolan. Det är tomt. Överallt här. Och väldigt vitt. Men samma sak med kläderna här. Det får mäklaren helt enkelt säga vad som ska vara kvar. Eller vad som inte ska vara kvar. Så ser det ut här. Den där låter jag stå här just nu. För att den kommer bäras runt på under tiden man fotograferar. För att den ska ju vara in i badrummet. Och det för oss in i badrummet. Så här ser badrummet ut. Den där ska bort. Kolla den här fina dekorationen som vi köpte.
Mm, fint tycker jag. Det är i alla fall badrummet. Här ska hängas upp två andra handdukar. Här är ena rummet. Det är alltså Viggos rum. Här var ju Viggo och Viktors rum. Så Viggos säng stod där och Viktors säng stod där. Och här hade Viggo sitt databord förut då. Men ja, så här ser det ut nu då. Alla golv utan mattor, det känns jättekonstigt. Och så har vi då Viggos, Williams rum här. Här köpte vi överkast enbart för den här grejen att vi skulle ha till fotograferingen. Så pojken är inte till salu. Men så här ser det rummet ut då. Gungstolen fick hamna här, vill de inte ha den så får vi bära bort den, men ja, än så länge kändes det bra. Ja, och i Villes rum så har vi tagit ner en byrå som vi inte ska kvar, den är trasig i alla fall. Så här ser det ut, vad tycker ni? Alltså helskotta vad vi har hållit på i en vecka nu. Sjukt mycket, ni som har följt mig ett tag vet ju hur mycket saker jag i vanliga fall har. Och nu är det så tomt att det bara ekar, men det kommer bli bra. Nu behöver jag sätta mig och jag ska göra e-reklamblad lite snabbt. Sen börjar skolan om 40 minuter, så jag är på början på e-reklam nu. Och sen så skolan, och så ses vi sen efter fotograferingen, och efter det så avslutar vi den här videon. Så vi ses strax igen. Ja, det gick skitbra på fotograferingen. Jag la fram lite basilika och citroner här, ser ni, fint. Den här var inte här såklart, utan det såg ut så här på fotograferingen och sådär. Nu har jag mina skolgrejer och sånt framme, för att jag har pluggat igen efter så sjukt hektisk dag. Men det gick jättebra på fotograferingen. Både mäklaren och fotografen sa ju det, att det är en otroligt, otroligt fin lägenhet, och den är ju jättefin. Och fotografen har ju tydligen varit och fotograferat många lägenheter i min bostadsrättsförening, men aldrig en fyra, så hon var ju ännu mer såhär, hon bara shit vad stor den är, vilka stora rum, vad rymlig den är. Och det är den också. Så det känns jättepositivt, och den i oktober nu, jag tänkte säga datum och sådär också, men jag kommer inte säga, men i början på oktober så ska jag åka upp till Gävle och tillsammans med en besiktningsman och besikta huset som jag är intresserad utav. Här är i alla fall balkongen efter att fotografen har varit här. Det känns super, super, super bra. Nu ska vi helt enkelt se, den kommer komma ut på Hemnet onsdag, torsdag den här veckan. Och sen den 1 oktober kommer det vara öppen visning om den inte redan har gått innan. Eventuellt så ska vi ha några privata visningar däremellan. Så vi får helt enkelt se hur det går, håll tummarna för min del. Jag behöver ha en såld innan jag kan köpa mitt hus, och jag har ju hittat ett hus som jag väldigt gärna vill ha. Så är det. Nu ska jag dra iväg och hämta Mellon, och så ska han och jag fortsätta på e-reklamsvideon. Så jag vill säga tack till er för att ni har kollat på den här videon där vi gör i ordning det sista fixet inför fotograferingen. Jag är supernöjd. Så här ser det ut i vardagsrummet. Ja, men ni ser ju hur tomt det är. Är det Ellis lägenhet det här, kan man tro? Den är otroligt, otroligt fin. Badrummet, visade jag badrummet hur det såg ut i morse. Kattmöbeln var ju såklart inte här. Här har ni Villes rum nu efter fotograferingen. Fast den där ställningen var inte här, och där är kläder på tork. Och badrummet. Så här då. Jag kanske redan visade det här innan. Vita handdukar skulle det vara. Tvål. Flaskor. Tvål och handkräm och lite ja. Alltså den är väldigt fin den här. Kom och köp, kom och köp. ja, jag ska hämta Melly och dra iväg och handla. Den här kattmöbeln som jag har här, den ska jag bära ner i källaren. När vi ska ha visning, och eventuellt om det blir en så här förhandsvisning, så behöver jag bära ner den. Så den får stå kvar här i hallen just nu bara, för att jag orkar inte hålla på att bära den fram och tillbaka. Tusen tack för att du kollade på den här. Jag är helt slut efter den här veckan. Helt, helt slut. Och jag har ju dessutom fått informationen om nästa kurs. Den kommer vara intensiv. Den kommer vara så fruktansvärt intensiv. Och kul. Vi ska läsa då beteendevetenskap och socialt arbete. Jag ser verkligen fram emot den kursen, men oj vad intensiv. 3 stycken tjocka böcker och annan kursmaterial som ska pluggas på och läsas.
Jag ser fram emot den, men den kommer ju förhoppningsvis också äga rum under hela min flyttperiod. För jag hoppas att jag flyttar under den delen av studierna. Så det kommer vara hektiskt, men då får det vara så. Det är en kort tid i mitt liv. Behöver jag göra en omtenta så gör jag det jättegärna uppe i Gävle. Tusen tack i alla fall för att du har sett den här. Vi ses igen snart. Ta hand om er. Puss och kram. Hej.